lås in barnen. Detta är nog den största dinosaurie du kan få se i den svenska skogen. Det är en tiger cat. Under huven mullrar en svensk sexcylindrisk Scania DSI 9 som okippad ger runt 240 hästkrafter. Detta är en maskin som officiellt lastar 18 ton men utan vidare får på ett par ton till. Hos Kurt Collins i Dalarna ska Tiger Caten inte jobba som skotare längre utan som markberedare. Det sitter ett begagnat treradigt högläggningsaggregat från Bräcke bak till. Jätten väger runt 35 ton som markberedare och arbetssäsongen är från maj till december på arbetsplatsen. Den är halva Dalarna. Tiger Cat 1018 är en prototyp som kom till Sverige i juni 2001. Sommaren 2005 kom Tiger Cat 1075. En ännu större skotare plus 20 tonare och under huven sitter en Mercedes 6a. Tiger Cat har 7 fabriker i Ontario, Kanada och en monteringsfabrik i Hede. Under 2005 tillverkades 1250 maskiner av moderbolaget. Idag går det cirka 30 Tiger Cat i Sverige. Jag har ju en 1840 nu då. Den är väl som att köra en moped mot den här i styrka. För den här han behöver man knappt sitta och gasa, han bara drar ju. Så det som slirar nu då, det är att banden är lite slaka i och med att de är nyss påsatta och var mycket rost i de länkarna. Och det ska ju kortas ner nu också och göras i ordning då. Det är ju svårt att få de här moderna maskinerna att hålla i ramar och boggelådor och infästningar. Så därför fastnar jag för den här då, i och med att den är ju otroligt kraftigt byggd. Så den här är ju, anser jag som den mest kraftiga på marknaden att få tag i och köra markberedning med. Och sen är plus att man har tyngden i den. Man har tyngd i en markberedare lite grann, för annars så får man problem när det lutar emot att det vill slira bara. För att det är ju bara maskinens egen tyngd som ska dra hela det här aggregatet. Och desto tyngre maskinen, bra motor och bra drivlina, så får man ju bättre gångtid på traktorn. Nu har vi ju bara precis fått på det här och börjat på provkört och så ska jag se mer. Så att det ska ju lägga upp höger då på ungefär en 2 meters avstånd då, när vi får till som man ska fungera riktigt då, som de kan sätta plant på då. Så att de sätter uppe på ryggarna då, när man har, bara vi har fått trimma in det här nu då, och det ser ut att det tar lite tag. Den här han kommer jag göra i alla fall minst ett tag i timmen i hela tiden. Så det beror ju lite på hur terrängen ser ut bara. Skulle man få igång den här riktigt så ska han ju kunna avverka i alla fall uppe för 1500 hektar på en säsong. Men då gäller det att han går 2 skift då, hela tiden. Och att det finns bra möjlighet att flytta, för han är ju rätt så stor att flytta. Och sen beror det ju på lite storleken på hyggen, och om de är små hyggen då tar det ju lite mer tid i tiderna runt omkring då. Så att det går rätt så fort att köra i små skiften, men då tar det längre tid att flytta istället. Så det optimala det är ju att ha rätt så stora objekt åt den hela tiden. Ja, när man skoter så har man ju i allmänhet basvägar som man kör upp hela tiden. Men här ska vi ligga och köra mellan dem hela tiden. Så vi vill ju försöka ta oss fram till 90% utav det som går att köra på skiftena. Och de skiftena som är fina, de känner det ju på mycket mindre, men vi kör ju med skiften som är väldigt steniga också. Och då gäller det på. För det blir så fruktansvärda brytningar överallt. Och det är då man kör sönder grejen. Och det här aggregatet nu, det är ju extra kraftigt
i järnkonstruktion. Det är, i och med att de är äldre byggde de, då förstod de sig på att man skulle använda mycket järn. Idag gör de aggregaten och så är ju nerräknat på järndimensionen så de håller ju inte. Och dessutom den här maskinen är så kraftig i sig nu så därför är det här aggregatet, hela konstruktionen är så kraftig. Så det här tål jag att köra fast med mellan stenarna där det är sten ibland. Men har man ett aggregat som den här starka maskin som är vekare byggd då, fast det är samma konstruktion och då sliter man ju sönder. Kommer aldrig att hålla. Om inte man har väldigt fina marker att köra på hela tiden. Det är väl egentligen en stor utmaning. Att få grejer att gå och hinna med att köra det som är. I och med att de äldre byggde de, då förstod de sig på att man skulle använda mycket järn. Idag gör de aggregaterna så är ju nerräknat på järndimensionen så de håller ju inte. Och den här maskinen är så kraftig i sig nu så därför är det här aggregatet, hela konstruktionen är så kraftig. Så det här tål ju att köra fast med mellan stenarna där det är sten ibland. Men har man ett aggregat som den här starka maskin som är vekare byggd då, fast det är samma konstruktion och då sliter man ju sönder. Kommer aldrig att hålla. Om inte man har väldigt fina marker att köra på hela tiden. Det är väl egentligen en stor utmaning. Att få grejer att gå och hinna med att köra det som är över säsongen. Så därför så vart det ju att satsa på en nyare maskin nu då som jag räknar med ska vara driftsäker. För det gäller ju att ha driftsäkra maskiner. I och med att säsongen är ju begränsad då, här i alla fall. För kanske man kan köra ungefär 7 månader ganska rejält och sen kommer ju vintern. Och den här maskinen som han är byggd nu så är ju bara en specialmaskin för att köra markberedning över sommaren och sen blir han ju stå på vintern. Så att det gäller att ha en igång över somrarna så mycket det går.